Välkommen till domkyrkan och sakristian här i domkyrkan. Här förvarar vi prästernas kläder. Här brukar vi samlas inför gudstjänst och byta om. Här har vi våra gudstjänstböcker. Ett rum som inte så många kommer till så ofta. Det är lite grann bakom kulisserna. Precis som det var med julens stora händelse. Josef och Maria kommer till Betlehem. De får inte plats i härberget som det heter. Det vill säga, det var fullt på hotellen. Det var ingen bed and breakfast som kunde upplåta plats. De fick rum istället i uthuset i stallet. Och där i natten så sker undret. Mysteriet. Precis som varje barns födelse, en stor händelse. Det sker så att säga under radarn. Profeterna har talat om att det är en kung som ska födas i Betlehem. Men de vet inte när. Och så kommer de österländska stjärntyderna till Herodes, till huvudstaden Jerusalem. De säger till kungen i Jerusalem, det har fötts en kung i Betlehem. Och naturligtvis blir Herodes oroad, han vill inte ha konkurrens. Och det är det som gör också att den här nya familjen, Josef och Maria och barnet, de blir tvungna att fly. De gömmer sig under en tid i Egypten. Och så småningom kan de komma tillbaka till deras hemstad, fortsätta sitt liv. Mysteriet. Ofta äger det rum just med små tecken på ytan. Vi kan behöva förbereda oss för att ta emot och för att vara mottagliga. För att se mysteriet mitt ibland oss. Istället för att springa runt lite för fort. Adventstiden är en sån där tid när vi kan förbereda oss för att se. Se det som sker under ytan, i mellanrummen. Det som sker på djupet, bakom kulisserna. Jag önskar dig så småningom en välsignad jul. Rymden.